Håll käften! Håll käften! Håll käften! Håll käften! Håll käften! Håll käften! Sluta skrik! Sluta skrik! Ungjävel! Jag är fan en bitch. Jävla. Helvete, vilken jobbig jävel jag är. Alltså, helt ärligt. Hallå allesammans och välkomna till en helt ny video. Innan vi börjar den här videon så rekommenderar jag att ni tar kontakt med en psykolog eller någonting. Jag har nämligen bokat tid för lobotomering efter den här videon. För att idag ska vi nämligen reagera på mina gamla videos. Och det kan bli jobbigt. Men ta något trevligt att dricka. Jag har en Nocco här som jag ska faktiskt öppna nu, känner jag. Ta något trevligt att dricka. Luta er tillbaka och förbered er på att bli lobotomerade. Skål! Oj. Kan... Jag ser fan ut som en fisk. Varför gör jag ens det här? Jag gör det här gratis. Jag tjänar inte ens pengar på det. Jag sitter här och tittar på mig själv när jag är... Nu kör vi. Noobs som vi vinna i Bedwars. Kan vi det, Tobias? Nej. Just det, Tobias är ju också med här. Tobias och Harry kommer vara med. De två skulle behöva ringa advokater, känner jag. Och det skulle jag också behöva. Och vad fint, jag stannade här också i videon. Jättebra. Hur länge sedan var det vi körde Bed Wars nu? Jättelänge sedan. Vad gör jag ens? Men i alla fall, den här videon ska handla om att vi ska försöka vinna i Bed Wars. Peka med hela fingret. Det kommer nog inte att gå. Vi kommer nog spela in i 3 timmar eller någonting för att försöka... vinna en match, men ja, vi hoppar in i videon nu. Jag gillar, där kommer, jag kommer fan ihåg det. Jag kommer ihåg det. Tyvärr blev Tobias ljud lågt i videon, hoppas ni hör han ändå. Alltså, jag undrar om det var så att det går ju att spela in ljud i olika liksom lager, så att säga. Så då har man spelljudet, sitt eget ljud och så då Discord-ljudet. Men jag tror det här var på den tiden när jag körde desktop. Så att allt ljud som var på desktopen var ett och samma. Så då var alltså spelljudet och allt möjligt i samma ljud. Därför kunde jag inte bara höja Tobias ljud. Ganska nobigt faktiskt. Så jag bygger in sängen där väldigt fint där. Klassiker, den kör jag fortfarande. När jag kör Bed Wars. Okej, du Tobias, nu kör vi Epic Gamer Skills här. Jag gillar att kameran inte ens är tajmad typ. Jag... Nej, jag dog. Kameran är inte ens tajmad till liksom så här röst. Vad var det för ljud? Jag är tillbaka nu. Tobias var till en AFK. Du lär jag honom. Ja, följ min Twitch. Det jag har fan glömt att jag brukar göra så. Ja, nu bygger jag bara vanligt nu för att jag kan. Fan, nu spelar jag det. Men jag brukar inte, jag har inte rört Twitch på jättelänge. Men ni kan ju följa där ändå. Okej, ja. Jag har ändå utvecklats lite sen jag gjorde det här. Det var 2 år sedan stod det. Titta på mig här, och så tittar ni på mig här. Alltså, för det första kameran, vad händer? Vad händer där? Vad är det för vit balans i kameran? Varför fixade jag det? Inte det innan? Nej, men... Sängen öppen, skydda sig. Jag dog! Blipade jag mina svordomar med ett quack? Med all obsidians! Och hur är våran säng inte ute dock? Och tog jag med alla obsidians här också. Inte bra. Jag dog med alla obbes. Obbes? Jag ska ha knockback-pinn, de kan komma hit. Shit, aj. Rädd för mig. Jag dog. Mig till... Det är många jag har någon för mig. Vänta, vadå? Åkte vi ut? Nej, det var inte, det var du. Det är tydligen en ny match här. Man hör ju inte ens Tobias, vad är det här? Så där Tobias, nu är sängen helt inbyggd i obsidian efter typ 1 minut in i matchen. Nu vinner vi den här matchen, Tobias. Nu kör vi, kom igen, vi tar där. Nu vinner vi den här matchen. Det är ju Tobias som har gjort det här texture packet. Och det är ju ganska kul att ni ser att pixlarna är väldigt stora. Det var för att vi var fett smarta och bara, om någon är osynlig, då gör vi partiklarna så stora som möjligt. Så då ser man när de kommer springandes.
han klarar sig med diamanterna. Han gick ner. Precis av kanten där. Han hade diamanter. Ska jag ta sängen nu? Ja, vi borde kanske skaffa. Nej, han spånar. Tackar jag, men okej, nu är han själv alltså. Vad säger jag? Vad sa jag? Du vet vad jag gör? Jag kör en fire shot, så bara springa dit och så springer de i farten och sen tar ut dem. Oj. Nu jävlar kör vi. Hade en annan kanal innan också som var ännu värre. Men alltså, men vad gör jag? Oh my god! Vad gör jag där? Vad gör jag där? Det där är bara rent av jävligt dåligt. Ja, det jag skulle säga innan var i alla fall att vi hade YouTube-kanal förut när jag typ körde Minecraft Let's Play. Det var alltså jag dör bara direkt. Sen hittade mina kompisar den och så kände jag mig mobbad så då tog jag bort den. Nu gjorde jag ny. Jag tror den ändå för. Sen hittade de den också, så då gav vi upp. Så att, nu är de här, kör vi igår. Det är väl han, det är väl jag ser gulingen. Dig, ja, jag ser dig. Jag fick dem båda. Jag vet att du brukar titta på mina videos och kommentera fint. Så du kan ju skriva en kommentar om du ser det här. De har ju värsta jävla basen. Hey! Jävla vad laggar. Jag gillar att jag skrek hej så mycket så att micken distade. Jag vet inte. Jag gör för mycket kroppsljud som är bara jävligt konstiga. Varför har jag med så mycket sån här skit som jag inte bryr sig om? Videon är 27 minuter lång. Tänkte jag att någon skulle orka titta på mig? Tänkte jag att någon skulle orka titta på den här lilla grabben som sitter här och spelar? Hans röst låter som en liten mus och så sitter han i 27 minuter och bara geekar. Han är riktig geek. Titta på han. Kolla på han där borta. Lite för, om du alltså för den här videon, det var ju, jag tänkte att det skulle vara mycket värre än så här, kan jag ju säga. Jag kanske borde ändå avboka den här lobotomeringen, men vi får ju se. Det kan ju finnas en annan video. Där. Oj. Jag råkar slut mig själv. Ja, men han såg ju sig själv också. Han springer med bron, snälla. Jag hade säkert inte ens träffat min bilbåge för han sen så borde se mig. Det här är en grej jag gör. När jag koncentrerar mig, då jobbar jag med tungan så att säga. Alltså så här. Typ om man spelar golf, eller typ om man måste koncentrera sig. Så måste jag säga. Så är jag min farsa också. Så att det är släkten. Ser man ju väldigt fint här. In action. Kommer jag jinxa dig och säga att vi kommer att vinna det här? Var det där första träffen? Zooma till mig in bara. Han har fire. My days. Oh my days, att Tobias var jag. Vad gör jag? Tobias, jag är borta helt alltså. Ja, han hoppar över till mig. Oh, nej, ska jag verkligen vinna? Ska jag vinna det här? Ja, han gör ju bort sig. Vad gör han? Yes! Vi vann. Yes! Det där blev väl en gång. Jag tror att lobotomeringen får stå kvar. Om ni vill se Fall Guys på kanalen, lämna en tumme upp. Eller hur, till vänster? Varför tyckte jag att det var så roligt? Men lämna en tumme upp. Gör det faktiskt. Nu kör vi. Men inte för Fall Guys. Alltså jag gjorde en Fall Guys video ganska nyss faktiskt. Den var kul, den var bra. Ja, exakt. Även om ni inte vill se Fall Guys, för det kommer bli Fall Guys om jag skaffar. Ni kan titta på den här videon som jag gjorde nyss. Ni behöver inte titta på den som var tidigare. Inte som den här grabben snackar om, de är... Men den som jag gjorde nyss, den var fan ganska bra. Så titta på den, den är väl kanske här någonstans, typ där kanske. Något sånt. Det ser så jävla nice ut. Även fast det var typ populärt i en månad typ 2020, men alltså vad fan. Just det, jag har vuxit ifrån min stamning också. Sjuk är jag. Eller vuxit ifrån, inte helt då kanske, men det var ju värre här. Märkte jag ju. Som att jag hade lite problem. Vem orkar spela Minecraft med svettnissar hela dagen? Faktiskt, vem orkar göra det? Vänta, vi toppar från skyarna och dödar dig. Vänta, va? Wow. Alltså har du... Jag vet bara, wow. Kan vi byta video? Fan vad tråkig video. Nu byter vi. Tänker. Kom hit, Mario-jävel. Varför så elak?
Han vet att Mario jävlar. Och jag dog inte. Jag tog alla nycklar. Och jag tog alla nycklar och är bara jävligt greedy. Oj vad snyggt. Vinner jag nu? Nu vinner jag. Jag vinner! Det är så... Fan, vad händer? Vad händer? Mina ansiktsuttryck, det var som att jag bara... Det var som att det liksom, det betydde sjukt mycket att jag bara, alltså jag ser ut som att jag ska liksom slå igen. Kolla, om jag bara fick komma iväg i fred så var det hur lätt som helst. Just det. Vi tar nästa video och den här thumbnailen är ju faktiskt legendarisk. Faktiskt riktigt legendarisk. Ge mig dina pengar! Kom. Okej. Okay. Men då? Det är roleplay. Jag skjuter sönder dina... viskeflaskor alltså. Ge mig pengar då, skynda på! Skynda på, skynda på! Kom igen då! Ja, kom igen då, gåva jävel! Jag har pengarna! Jag har pengarna! Kör, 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 kör! Tobias blir typ irriterad på mig, jag bara kör, kör! Ja, please. Nej, så Tobias var fan sjuk när vi gjorde den här videon, kommer jag också ihåg. Tobias han bara, he, jag är sjuk, jag är sjuk! Och jag bara, nej men vi ska spela en video. Den är redan här. Nej då, skynda, skynda, skynda! Polisen är... Kör med våra också. Måste jag också säga exakt vad jag gör, jag bara, kör, jag skjuter! Innan. Men då, skynda dig då! Du har skjutit bilen här, hoppa in, hoppa in! Jag har jättelite HP, jag dog! Aj! Go, go, go! Och det var också, det var bara ena örat man hörde... Kör, kör, hörde kör! Pipet, så att, bra gjort. Bra jobbat där med på i redigeringen. Jag kommer dö! Skynda, jag är... Dör som fan. Jag gömmer mig. Så kör han över mig. Jag hoppar in, jag hoppar in. Det är Tobias grej, jag brukar bara köra över mig. Go, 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 ho, ho, let's go. Där har vi ett flygplan, där har vi ett flygplan. Go, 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 go. Wow, det är ett flygplan där. Det var absolut inte så att Tobias ringde flygplanet. Shit, det bara stod där. Det bara råkade stå där. Gött, gött, gött. Aj, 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 knä spagat. Kör, kör! Jag är på G, jag är på G. Kan jag skjuta ett flygplan? Det kan jag inte. Vi beställer också det sämsta planet i hela spelet. Vi rullar. Där finns det bättre plan. Vänta. Ska vi hoppa fallskärm? Motorn kommer... Okej, okay, motorn kommer inte orka dit. Motorn där, okej. Okay. Emergency landing. Akta helikopter! Vet du vad? Jag tror faktiskt inte motorn då. Jag tror bara att det blir stängd av motorn. Men alltså, flytta på er! Alltså... Jävlar vilken kung är jag, alltså. Börja direkt med rage också. Oj. Nej men. Hallå, då är det samma sak. Välkomna till Fall Guys. Vi ska köra Fall Guys. Åh jävlar. Uff. Är jag själv? Ta vinden. Never mind, vi tar inte alls vinden. Au. Jag verkar spela själv. Nu springer vi mot strömmen. Vi gör ingenting. Hoppla. Vi lägger nästan först. Aj, aj, res. Hoppa. Aj. Snyggt. Hopp. Hoppa, hoppa! Tack. Oj. Ja, det kanske händer lite kan mer. Kan hoppa upp här? Ja, kolla, det är ett ben här. Ska vi emota med en? Kör. Nej! Fan, alltså. Vad fan gjorde jag ens? Nej! Bra skådespelning. Eller vad man säger. Very good acting. Nej! Nej! Nej, det blev till dig. Nej! Fan alltså. Och det är varmt här inne också. Fan också. Jag hatar den här jävla bajsbanan. Alltså, helvete. Finaler är fan nerviga som fan.
mår ju fan illa när man ska spela final alltså. Nej, det gör man inte. Man gör inte det, för det är inte hela världen. Ah, okay, man är inte, alltså, man är inte nervös när man ska spela final. Det... Jo, det kan vi. Oh, nej, okej, okay, jag var... Nu rödgörlingen, akta er för rödgörlingen. Han är ju dum. Rödgörlingen. Fan, bro. Nu jävlar börjar det gå lite fort här. Jag var fan lite rolig ändå. Två åkt ut. Rödgörlingen. Oj, oj. Oj, oj. Oj, oj. Oj, oj. Vad gör jag? Fan också. Eller jag menar... Stopp och belägg. Stopp och belägg. Vad snygg jag är. Faktiskt. Sexig. Jävlar vad jag kör nu alltså. I'm on fire. Yes, you are. Maybe. This boy is on fire. This boy is on fire. Håll käften. Håll käften. Håll käften. Håll käften. Håll käften. Kom igen nu då. Kom igen nu då. Nu kör vi här. Ska vi visa alla skills som jag har lärt mig på idrotten i skolan. Verkligen. Vad gör jag? Yeah! Vad gör jag? Vad gör jag? Men alltså... Nu tar jag på mig en tröja. 8 tröjor har jag på mig. Jag tror jag med en banan. Ja, det börjar bli otroligt varmt här nu, jag kan jag meddela. Varför är musiken så hög? Hjälp dig inte ut, Tom! Vi ska akta oss för de stora bollarna. Boll! Så rapar jag också. Vad händer? Bolle! En tröja till. Som du står gamer. Åh, det är så varmt. Redan har jag fan inte ens använt hälften av alla tröjor jag har. Alltså jag har en vag känsla av att jag kommer behöva ta på mig en tröja till i den här omgången. Men jag, ja, vi får hoppas att det är en falsk känsla. Jag hoppas vi också. För den här banan är faktiskt riktigt sopig. Säg inget cringe bara. Cool. Jaha. Det visste jag inte. Varför är musiken så hög? Oj, oj, oj. Åh, jag dog. Åh, jag dog. Jag måste ha på mig en tröja. Nej! Och jag blev sur. Jag blev jävligt sur. Nu är vi Barca-fan igen. Kom igen, Barcelona. Det är så varmt. Det är så varmt. Flytta på er då, era jävla nissar. Stopp. Helvete. Jag var så sur. Och jag gick precis vidare också. Tjoho. Ja, vad tycker du om det här game mode? Det här game mode är jättekul. Tog jag precis på mig en jacka. Mössa till och med. Jag är klöven! Kom igen, löven! Kom igen! Och jag dog igen. Jag är fan sämst. Vad måste jag... Skynda, skynda, skynda! Och göra en sån kupp. Satan alltså. Nu har jag spelat in i en timme. Och jag tittar på bara ren skit har vi gjort. Ah, nej, nej, nej. Oh my god. Snälla, kom igen. Sluta skrik. Sluta skrik, ungjävel. Men stopp och belägg. Det är så jävla sur. Här hade jag mitt bena dock. Till Fall Guys. Oh, hej Harry. Hej, jag är också med. Joe Biden då. America is a nation that can be described with one word. Och så säg... Joe Biden var redan en meme då för 2 år sedan. Alltså helvete. Är jag inte bra på, tror jag. Ja, oh. Nej, va? Fick jag inte den där knappen? Knappen gick. Alltså det här jävla nätlagget på det här jävla spelet. Alltså katastrof. Jag var Rage. Så långt före. Rage! Rage! Alltså, Rage kommer. Okej. Okay. Vi är smått illa på... What the f***? Sluta ragea! Nu kommer jag ragea på mig själv. Det är jag som klickar på knappen, era jävla bajskottar. Där fick jag en knapp. Kom med... Oj! Gick du vidare? Ja, jag tryckte... Alltså, jag kommer inte gå... Alltså, jag... Jag klickade på 3 knappar. Oj, oj! Få dem. Oj, vad jag svär. Vad händer? Ja, jag tryckte på X. Bråk min tumme och den på riktigt hoppa sönder. Ah. Alltså det kommer ingen knapp här, vad fan?
Jag skulle trycka på X och så tryckte jag stenhårt. Alltså den här jävla banan! Jag klickade på Glöm inte att tumma upp, prenumerera för mer reaktionsvideor på mig själv. Varför gör jag ens det här? För jag mår dåligt. Men jag skulle nog betumera det sen. Jag kanske inte vill. Där kan inte jag trycka typ. Jag vet inte, det är något. Jag kan inte trycka. Varför sitter jag som en hösäck också? Kom igen nu. Nej men sidan vägen som man kan ta. Nej men vad jävla... Sluta ring! Helvete! Det är så cringe att jag... Det var dåligt igår! Det är någon jävla barn som höll på här. Kom hit. Du är ett barn. Idiot. Kom hit jävla... Jävla vidernisse. Men vad har han gjort dig? Vad har han gjort dig? Och så ska han springa framför mig också som en... Jag är fan en bitch. Jävla äckel. Men och så är det 10 bollar här och en äckel. Världen kretsar inte runt dig, unge man. Blissa i vägen, flytta på er. Släpp mig då i din... Det här är ju fan på riktigt ett skämt. Här boll. Men och så måste jag springa ett varv till alltså. Jag kommer åka ut här. Det är inte värsta grejen. Jag lägger 6. Jag kommer alltid bajs. Nej! Men låt mig vara! Sluta, alltså det bara all... stopp och belägg. Det är någon jävel som ska hålla på. Det är fan alltid jag. Men håll käften, håll käften, varenda håll käften jävla... Håll käften, ingen bryr sig. Ingen någonsin brydde sig om att du åkte ut i Fall Guys. Alltså det här är ju på riktigt ett skämt. Alltså allvarligt. Vad händer? Jag vibade din TikTok då. Lägg upp idag. Åh, tack. Det där var clean. Clean drink. Det där var inte lika clean. Var det clean drink? Vad säger du? Inte sponsrad. Inte sponsrad, boys. Inte sponsrad. Strömmen här. Bara, hur lång är den här videon? 18 minuter. Vem orkar titta på 19 minuter av mig sitta och ragea på Fall Guys? Inte jag alla. Du är ett skämt. Tråkig video. Du är ett skämt, Felix. Jaja, shit, Tare. Åh, shit, alltså, mitt finger, jag tryckte och så gjorde det ont. För så... jag tryckte stenhårt. Och så sög du och så klarade du inte mitt i vägen. Riktigt dess hårt, om jag ska vara helt ärlig. Gamerskada här. Jag kommer vara här, gamerskada och ont i tummen. Going to going vidare, let's go! Felix är vidare som 4 i mål, let's go. Too easy, dude, give me that crown. Har du... Simmers main. Kom åka ut. Är det? Ska jag griefa någon? Ja, griefa någon. Men jag du ska ta dem och så trycker mål. Du ner dem. Idiot. Man... Nej! Jag är dum! Och jag åkte ut. Jag ska inte hålla på och griefa. Det blir griefa. Fan, min engelska är så jävla dålig också. Griefa. Ja, det är det. Jag vad dålig den är. Jag hann inte se. Och Harry, vad gör han? Vad gör han? Vad gör han? Va? Hoppla! Och du undrar jag också. Men jävla hösäck! Jag sitter som en snorre, ja, nästan. Jävlar vilket intro dock. Coolt. Vad händer med det här? Hallå allesammans och välkomna till Super Mario Maker 2. Let's go! Då ska vi köra Super Expert och vi ska se om vi kan klara någon bana. Jag tror inte att vi kommer göra det, så att... Tror inte okay, jag heller. Jag tror vi ska reagera lite på Rocket League, gott folk. Det finns mycket Rocket League här. Här i mitten. Den här videon. Hur jag vann en turnering. Den är bra. Och det är min bästa video. Sen är 1500 visningar. Faktiskt otroligt bra. Så gå in och kika på den. Tips från coachen. Den är faktiskt bra. Börja från början. Oh, vad snyggt. Och välkomna till... Just det. Jag har glasögon också. De har inte jag använt på ett tag. Rocket League. Och innan ni skriver, alltså du är jättedålig på Rocket League. Du slutar spela Rocket League. Du suger. Du ska göra så här. Du ska göra så här. Ja, jag vet hur man spelar Rocket League. Ja. Det vet du inte, idiot. Du är sämst på Rocket League. Jag vet det. Ni kan skriva det. Jag vet att jag inte kan airdribbla. Ja, ja, ja. Men innan vi börjar. Varför snackar jag om att folk ska orka skriva en kommentar på de här äckliga, dåliga videorna? Så ska vi såklart öppna våra... Vi har...
Och vad gör jag? Vad gör jag? Alltså, Goff, varför skulle han ta den där? Varför skulle jag ta den där? Så, före han. Let's go. Kan jag missa den? Fläsk. Jag såg på långa vägar att jag inte ska boost. Fläsk, så jag har fläsk också. Dåligt träff. Jag lägger in den till honom. Kom då! Dåligt. Fan är han? Måste ju vara med. Är jag toxic också? Ja, gick på den. Inge. Helvete! Jag är fan sämre. Alltså jag är lax. Jag är fan en ond människa. För jag klagar på alla andra. Men så är jag själv riktigt jävla kass. Oh, what the f- För det första stavar jag fel. Varför är jag toxic? Jag själv är riktigt jävla ruttigt dålig. Och så är jag toxic och så stavar jag fel i engelskan också. Stavar jag fel också? Nej, spelar roll. Insåg att jag vet att det ska vara en A där. Det visste du inte. My god! Alltså... You suck. Jag tror vi förlorar först matchen. Kör då! Kan jag sluta vara toxic? Han gjorde till och med mål. Jag bara wow. Ja. Helvete, vilken jobbig jävel jag är. Alltså, helt ärligt. Bra där. Alltså jag har ont i huvudet. Jag har ont i huvudet. Alltså jag mår ju skit av att titta på det här. Fast dock så tänkte jag att det skulle vara värre. Jag var inte så cringe. Okay. Vad gör? Nice bump där, tack! Här! Mysigt, jag har all kontroll och så kommer han där. Bumpa bort mig. Noob. Skriv han till mig att jag är noob. Nej, men du är noob! Jag tog illa upp också. Det var jag som var dålig. Min äckliga jävla jag insåg inte det. Jag är så dålig, titta på det här. Vad var det där också? Människor kan bli så jävla trött på. Varför han tog han vägen? Ew. Varför är jag toxic? Var inte toxic. Han bara dog. Gott folk. Ska vi inte vara arg här? Nej, det ska vi inte. Håll käften, idiot. Okay. Fan, jag hatar mig själv. Vad säger du? Jag lovar att jag inte kommer bli star player heller. Där står han. Vi båda är i hörnet, så bra. Men sluta vara så jobbig! Sluta vara så jobbig! Men alltså! Ge dig! Oh my god, vad fan det är så cringe, det är så cringe. Men alltså, och jag fortsätter vara jävligt dry, alltså det är inte okej. Okay. Han är också toxic. Alltså jag gillar att vi håller på så. Det är inte ens, matchen är inte ens över heller. Vi kan ju lika gärna vinna, så håller vi på. På så jävla råttor. Åh, innehållet! Kom igen! Tack! We win, sorry om du får. Jag ber om ursäkt här. Helvete, alltså, vad ska jag göra här? Jag täcker bara. Det är overtime, gud vad spännande. Övertid, kom igen, let's go. Jag ser ut som en nöt också. Får jag som en nöt. Det är en nöt. Det här är så nötigt. Oh my god, okej, jag tror den skulle...
Det är som inte ens spännande att titta på det här, för att grejen är att jag inte är bra på Rocket League. Det är lugnt. Tack och lov. Jag är inte ens bra på Rocket League, så det är liksom, vem skulle vilja titta på det här? Alltså liksom, det kanske är kul om det är någon jävel som är riktigt bra på Rocket League och kan göra saker, men jag åker ju bara runt och vi vann den här matchen så jävla skit. Båda gick på den. Jag åker ju bara runt och gör bort mig. I och för sig kanske det är ganska kul. Kan vi komma fram till att ingen av mina videos är speciellt roliga? Men glöm inte att prenumerera. Ni kan få se mer rolig skit på min kanal. Jag också. Ja, det är vinter... Okej, det är tomten som behöver det. Det är så jävla kul. Okej, vad ska tomten göra? Ska man skicka en bazooka i schacken på Beltros, alltså? Beltrois. Beltrois. Alltså, kan du... Beltrois. Alex. Alex borde också ringa en advokat. Beltros. Ja. Det landar precis. Alltså, det sitter en... Det sitter en liten... Kan vi bara prata om hur jag ser ut här? Ser ut som en liten unge. Liten unge. Pepsi Max Mango, lite awkward här borta. Som, vänta, är det... Nej, jag tror att Paul har sett sina syslå. Slå, va? Men slå då! Nej, du missar den där skiten. Harry, förstörde du ju allt det där. Ja, jävlar vad du förstörde. Jag behöver ju rapa, jag har ju nog skit. Det rapa, varför? Alltså, vilken förstör du, oh my god. Jag kan använda till jetpack. Varför använder du en till? Okej, Viggo har använt upp alla sina jetpacks redan. Hur kan du använda en till, va? För du gjorde det. What? Du vet, du måste klicka igen. Oh, du bara hoppade och tog, va? Ska du gå och slänga ut lussekatten? Nej, lussekatten! Kan du inte döda lussekatten? Stopp. Alex! Viggo, du, nej Viggo! Du måste stå bort med när du slår, för han slår ju bakåt, så... Det gör ju inte längre. Ja, Viggo, han gör det! Man nej, flyger bakåt! Viggo, man gör det, ja. Tro mig, Viggo. Tro mig. Devious! Snyggt. Nej, men han vill bara att du ska träffa fucking The Risk. Nej, Viggo. Du kommer träffa mig ändå. Ja, skjuta! Nej, men Viggo! Oh, ja. Du kunde bara... Viggo, du är så äckligt dålig på det här spelet. Och så tror du inte mig när du kan lära dig hur det ska fungera. Yes! Du tog Robert skada! Ja, vad fan, det sprängdes på en sekund! Ja, men du ställer ju in det, din nöt. Alltså, oh my god. Hur fan gör man det? Jag tänker inte säga det, jag kommer inte avslöja krigshemligheten. Varför är jag så skrikig? Jag är så jävla skrikig, alltså... Fan, alltså jag blir irriterad på mig själv, jag är som en... Oh my god! Nej, jag får en helikopter till Shanks. Men det är väl jag, kanske. Jag tror det kan vara pisse. Oh my god, och så är det 13 åkrar och så. Nej! Ja fan, det finns gravitet. Det är inte bara... Du får inte kramp. Alex! Gravitet, alltså... Gravitation! Gravitation. Tja, Alex! Tittar du på den här videon? Jag tror vi ger oss där. Jag har fan spelat in i 2 timmar. Gott folk! Om ni vill se en part 2 på att jag reagerar på mina egna videos, så skriv i kommentarer, glöm inte tumme upp, prenumerera och allt sånt där. Vi har ju ett mål på 500 prenumeranter. Så är det.